Djuric chippar mot Eklund som löper och så blir han dragen i armen. Och det kommer en frispark och låser domaren i pipan. Här kommer Stenberg. Och så skjuter han, men det är ett ganska misslyckat skott som går högt ut. Här är Akropolis med lyftningen mot straffpunkten och ut till Ilic. Ilic chippar i centrum. Elalmis. Ja, han får iväg ett skott och så kan Anton Lundin rulla in bollen i nät. Ja, 1-0 och regissör Stefan Ilic. Men det är Anton Lundin som gör målet i den 22 minuten och 1-0 Brage. Ilic. Här kommer chippen mot Eklund och den är väldigt bra och Eklund faller, men han faller på eget grepp. Akropolis har lite mer boll och så kommer en lång hörna. Han får tillbaka den bollen, Ludzik, och så är det väl mål! Jajamän, det är Söderström som petar in returen. Och det, då blir det väldigt kostsamt för Brage det här, men vaket utav Viktor Söderström. Så händer kring Akropolis straffområde, nu är det lättare att se när Akropolis anfaller. Det kommer ett skott och där är Rosendal på plats nere vid ena stolpen. Framöver här lag som vill knäppa serieledaren. Boll in i straffområdet och Rosendal tar den. Stenberg som får bollen av Ilic. Här kommer inlägget mot Eklund som kastar sig. Och ja, jag vet inte, han blev, kände som att han blev lite fasthållen, men han fick ju möjligheten till slut att nicka. Nilsson som får skottläge, spelar Eklund med fri och ser offside. Led Stavas kommer in med bollen centralt, här är det öppet och så ut mot Lindqvist, skottsosse, och så klarar Rosendal det där skottet. Ja, bra räddning, bra skottet av Sosse, han fick väl kanske inte den där farten han hade hoppats på. Här kommer bollen till Söderström, inspel framför och så är det inte så att El Alemayo letar efter lagkamrat. Stenberg med inlägg och så Eklund med nicken. Efter lagkamrat Lindmark. Garcia, Lindmark. Lindmark försöker lyfta. Och så har vi en, vadå? Straffområde. Här är det Ilic som skjuter. Och målvakten räddar den bollen och håller den. Starkt gjort av Filip Anger. Eklund fanns beredd. Lundin. Ja, vänder bort någon spelare. Kommer in i straffområdet. Anton Lundin snett bakåt. Och det är... Linus Zetterström vinner tillbaka bollen för Brage. Hindrikes till Lundin. Akropolis är väl samlat. Lundin med den passningen till Eklund. Och så kommer det lite mål för Brage. I den 78:e minuten forcerar Stefan Ilic in 2-1. Och är det inte märkligt hur ett lag i medgång ibland lyckas vända det som kändes klar fördel Akropolis för 10-15 minuter sedan. Söderström delar Alemayo tillbaka mot Söderström och Bragespelarna är smånätta. Här kommer läget, Stenberg och skott. Stenberg får ont till Ymeraj. Här kommer inlägget, nickas en bit över. Här kommer hörnan, den är ganska lång, den går mot Eklund, nickas ner, Lundinho! Anton Lundin kliver upp som främste målskytt i Brage, gör sitt 8:e fullträff, framspelad utav Johan Eklund, om jag såg rätt. Och 3-1 Brage. En jämn match alltså i 78 minuter. Här kommer läget för Akropolis. Bra, bra som han kom in. Bollen ut mot Stavas. Stavas, vänsterskott. En bit över. Här kommer frisparken. In i straffområdet. Och så ser inte Rosendal den. Kör på Domnarsvallen in i Norrhättan. Den kommer den 16 juli. Då Brage...